stillhet och tystnad nu när marken färgats vit från den trygga gamla kyrkan klingar sången ända hit. Jag har stannat vid vägen för att vila mig ett tag och blev fångad i det gränsland som förenar natt och dag. Och ett sken ifrån ljusen bakom fönstret svälv därom har förenat de själar som finns med oss här i tiden. Och jag vet att de som har lämnat oss har förstått att vi tiden som ett avtryck av en hand på ett frostigt gammalt fönster som fått nåd av tidens tand. En sekund är jag evig och sen vet jag inget mer, bara ett att jag lever lika fullt som stillhet och tystnad nu när salmen tonat ut, men jag bär de gamla orden i mitt hjärta som förut, och jag sjunger för himlen, kanske någon mer hör på. Hosia varje söndag i advent. Hej och varmt välkommen till den här julaftonsgudstjänsten med Pingstkyrkan Kungsbacka. Hoppas att du har haft en riktigt härlig julafton, att du fått vara med människor du tycker om och fått äta riktigt god mat. Och jag hoppas att du verkligen fick den där julklappen som du har önskat dig. Oavsett hur din dag har varit så är du välkommen att vara med oss här ikväll. Och i den här gudstjänsten så får vi lämna allt vad julstök heter för en liten stund och fästa vår blick på Jesus och vad julen verkligen handlar om. Vi kommer sjunga härliga julsånger tillsammans. Vi kommer få lyssna till Sara Eklind som delar några tankar om en stund. Och om en liten stund så ska Svea här läsa julevangeliet för oss. Och Ada och Folke ska hjälpa mig att göra i ordning den här julkrubban. Men först så sjunger vi Stilla natt tillsammans. Heliga natt,
där är frälsare ska vi få lyssna till julevangeliet och göra i ordning den här fina krubban. Svea, vill du läsa för oss? Ja, absolut. Och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var landshövding över Syrien. Alla gav sig då iväg för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Så for också Josef från staden Nazaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad som heter Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han for dit för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sitt trolovande som var havande. När det befann sig där var tiden inne då hon skulle föda. Hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fick plats i härberget. Okej, hörni, då ska vi ställa upp lite figurer här nu. Vi hörde ju om Maria och Josef. Hittar ni dem här i lådan? Där ser det ut som vi har Maria, va? Ska vi ställa upp henne i stallet? Och så hade vi Josef här, va? Jag ställer upp den. Jag ställer upp den. Du ställer upp den, ja. Det är ju en av de vise männen. Han kan få stå här borta, för han kommer ju sen lite senare. Och så hade vi Jesusbarnet, va? Ställer vi han där. Och så var det ett stall, så jag tänker att det är en ko här på sidan. Så. Då har vi nog fått alla vi ska ha nu, va? Ska vi läsa höra fortsättningen då? Så ställer vi upp resten av gubbarna sen. Då kan du läsa fortsättningen. I samma trakt uppehåll sig några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de blev mycket förskräckta. Men ängeln sade, var inte förskräckta. Se, jag bär ett bud till er som en stor glädje för hela folket. Ty idag har en frälsare blivit född åt er i Davids stad. Och han är Messias, Herren. Och detta är tecknet. Ni ska finna ett nyfött barn som lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var det där tillsammans med ängeln, en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära vare Gud i höjden och frid på jorden, till människor hans välbehag. När änglarna hade farit upp till himmelen sade herdarna till varandra. Låt oss nu gå till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss få veta. De skyndade sig iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad de hade sagts till dem och om detta barn. Alla som hörde det förundrade sig över vad herdarna berättade för dem. Men Maria bevarade och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herdarna vände tillbaks och prisade och lovade Gud för allt som de hade hört och sett. Alldeles som det hade blivit sagts till dem. Ja, då hörde vi om herdarna som träffade en ängel som berättade att Jesus hade fötts. Folke, du har ju en herde där. Ska du ställa upp honom i krubban då? Mm. Och en herde brukar ju ha lite får med sig.
Vad tycker herden? Han står där, ja, precis. Och så har han väl lite får med sig. Vill ni ställa ut fåren? Något får är framme vid Jesus barnet där lite och hälsar, ja. Perfekt. Och ett får till. Perfekt. Där har vi herden med fåren har kommit för att hälsa på. Och sen var det ju några till som kom lite senare också. Några som hade sett en stjärna som de följde till Betlehem. Kommer ni ihåg vilka det var? De tre visemännen. Det var de tre visemännen, ja. Och där har vi ju redan några här på väg. Kommer en tredje viseman där, va? Och de har en kamel. Ska vi ställa upp dem här också? Ja, kamelen har de ju här, ja. Och var har vi tredje visemannen? Han kanske kan stå här någonstans. Titta på Jesus. Så. Perfekt. Hörrni, vad fint det blev. Nu har vi ju alla på plats. Jesus barnet och Josef och Maria. Kon och vi har herden och alla fåren. Och de tre vise männen med sin kamel. Och de hade ju med sig gåvor till Jesus också. Hade ju med sig guld, rökelse och myrra. Vad härligt. Tack för att ni kom och hjälpte till och läste så fint. Och hjälpte oss i ordning krubban. Det här ser ju jättebra ut. Då tycker jag att vi sjunger en sång till. Inte rädda. Se, jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare blivit född åt er
i Davids stad. Han är Messias. Så sa ängeln till de där herdarna ute på en äng utanför Betlehem för ungefär 2000 år sedan. Och jag tycker att de där orden, de ekar lika sant och lika tydligt än idag. Julen 2020 är speciell och annorlunda på många sätt. Och det år som ligger bakom oss är präglad av mörka nyheter, av oro, av rädsla, av förvirring kanske. Och vi befinner oss på en annan plats. Och den här julaftonen kanske har sett annorlunda ut för dig än vad den brukar. Och så kommer ängelns ord. Var inte rädda. Se, det finns en glädje för hela folket. En frälsare, en räddare har blivit född den här natten. Han är Messias, Herren. Varför är han Messias? Hur kommer räddningen in i världen? Jag tycker vi ska stanna upp en stund inför barnet i krubban. Inför Jesus barnet som ligger där i djurens matskål. Och genom Jesus så kommer Guds kärlek in i världen. Genom Jesus så kommer Gud oss nära. Och det är det som hela julevangeliet handlar om. Att det stora och ofattbara kommer oss nära in i det greppbara. In i det som vi kan se och ta på. Gud själv föds till människa. Och så visar Gud sin kärlek till världen. Och alla som någon gång har sett ett nyfött barn, en liten bebis. Så kan man kanske konstatera att det vilar en slags skörhet över det här lilla nyfödda livet. Och ett nyfött barn, det är fullständigt behov av omhändertagande, av någon annans omsorg. Det är utsatt och i beroende av att någon tar hand om, någon föder, någon ger kärlek, närhet och tröst. Och i en sådan kropp, i ett litet spädbarn, kommer Gud in i den här världen. I det allra minsta, i det sköraste, men också i det vackraste kommer Gud mänskligheten nära. Gud får ett ansikte. Och det här är Gud skaparen. Skaparen av himmel och jord. Abraham, Isaks och Jakobs Gud. Den stora och fruktansvärde som man har väntat på i generationer. Han som är den helige, världens ljus, världens hopp. Han som har världsalltet i sina händer. Han, den store guden, kliver ner till jorden som ett litet barn. Och föds i ett stall. Utanför en obetydlig stad. Och Jesus entré i världen, hur Gud blir människa, den vittnar om någonting, hur Gud kommer till oss. Den visar hur Gud räddar världen. För det är inte genom det stora och storslagna, det är inte i de fina rummen, i de stora palatsen som Gud gör entré för att rädda den här världen. Han kommer mänskligheten nära i det lilla och i det som vi kan se och ta på. Gud kommer till oss mitt i vårt kaos, mitt i vårt mörker för att rädda den här världen. Och så ser frälsningen ut. Och genom historien så har människa efter människa fått möta denne Jesus. Fått se in i hans ögon, fått hopp och fått sina liv förvandlade.
Och genom att Gud kommer mänskligheten nära på det här sättet, genom ett barn, så ser vi också att det inte handlar om att vi ska klättra upp till Guds nivå, utan att Gud går andra vägen. Han går från det stora till det lilla och han kommer oss till mötes. I första Johannesbrevet kapitel 4, vers 9, så står det att Guds kärlek uppenbaras till oss. Att han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva genom honom. Detta är kärleken. Inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Att Guds kärlek uppenbaras för oss genom att han sänder sin son Jesus. Barnet i krubban är en levande verklighet än idag och är Guds sätt att rädda den här världen. Och tänk om den här julen kunde bli julen då Jesus inte bara får vara en symbol eller en figur vi sätter upp i en julkrubba, utan tänk om han kunde få bli på riktigt den här julen. Tänk om han kunde få vara den som räddar dig till ett liv med honom. Tänk om du kunde få sätta ditt hopp till en levande Gud som har klivit ner mitt i mänsklighetens mörker, mitt i mänsklighetens kaos, för att vara oss nära. Jesus är världens ljus och i honom finns det hopp. Därför kan ängeln frimodigt säga att var inte rädda. Idag har frälsningen kommit in i världen. Idag har Messias fötts för var och en att ta emot honom. Innan vi ska lyssna till en till sång så vill jag bara be med dig och tillsammans med dig och för dig. Och jag vill särskilt be för dig som ännu inte har tagit emot Jesus i ditt hjärta. Jag vill be att du får uppleva att han är en levande verklighet idag. Att han är världens hopp. Att han kommer med liv och liv i överflöd. Så där du sitter, be med mig, så ber jag också för dig. Tack Jesus för att du kom ner till jorden. Tack Gud för att du sände din enda son för att rädda världen, och därför så kan vi frimodigt komma fram till dig. Och tack Gud för att du kommer oss till mötes när vi ber till dig. Och jag ber för den som just nu sitter hemma och tittar på det här och inte känner dig än Jesus. Jag ber att du ska komma och besöka det hjärtat. Jag ber att du ska komma med din ande och tala till den personen. Tack för att den personen idag får ta emot livet från dig. Tack för att det finns liv i dig, och jag ber att du kommer och är varje person nära som söker dig. Be att jag skulle få bli den största julgåvan i år, att få ta emot livet som finns i dig och ett evigt liv tillsammans med dig. I Jesu namn, amen. Vi ska få lyssna till en till sång tillsammans, och så vill jag också välkomna dig att fira gudstjänst tillsammans med oss. Nästa söndag så sänder vi även då en julig gudstjänst från det här vardagsrummet. Jag och Robin kommer att ha en predikan tillsammans, och vi kommer att blicka framåt mot nästa år. Så välkommen att fira gudstjänst tillsammans med oss även nästa söndag. Och så önskar jag dig en fortsatt god julaftonskväll. Gud välsigne dig. Nu tändas tusen juleljus på jordens mörka rum. Och tusen, tusen strål. Staden och land i kväll går julen.
försona världens brott och synder. För oss han dödens smärta led. Och hoppets stråle går igenom världen och ljuset. Åt oss gav.